varför säger man då? Det är att vi alltid är här. Jaha, så det är bara därför. För att vi har varit här tidigare, så därför ska vi hit igen. Det var vad de sa till mig. Hej! I'm the Swedish pirate man. Ja, jag minns inte. Han vill att vi ska upprepa oss. Vi har redan sagt en massa bra saker. Ja, det är bara jobbigt. Och nu är folk inte tysta och sabbar ljudet dessutom. Fy, det där är en av våra styrelsemedlemmar som gör det dessutom. Det här är jävligt irriterande. Men oavsett. Hur mycket dör han av? Ah. Vi får se om han kan kika in här i bild och säga hej till publiken. Hej! Hallå! Hej, vadå på tåget? Från Gotia. Vad står på tåget? Från Gotia. Det lyfter upp alla människors lika värde och det är en typisk sak som står för. Ja. Plus alla sexleksaksaffärer. Ja, sexleksaksaffärerna, men det är för att man ska kunna fira sitt värde. Check. Fotografen, han valde att inte kika in i kameran. Men jag och Karo kan kika in i kameran för vi ser att det är någonting där inne. Kan det vara piratpartiet som är aktiva i en liten hårddisk? Vi jobbar som sagt. Okej, det är nu vi ska säga någonting till. Vi ska säga någonting om paraden, tror jag det var. Ja, vi ska väl säga det samtidigt. Koordination, det är det för något. Det är ungefär som när man pumpar samtidigt. Liksom. Och nu så står vi här och filmar den här filmen så att vi ska slippa hjälpa till och faktiskt göra någonting med tältet. Det är mycket trevligare, mycket lättare. Och det är väl därför som Jonathan har tagit med sig kameran så att han slipper hjälpa till också, kan jag tänka mig.